Kulturnämnden i Pedersöre har beslutat att tilldela kortväst Pedersöre klockan 2004. Varsågod kort och kom upp hit och stå. Ja. Ska läsa motiveringen. Kortväst har i hela sitt liv varit verksam inom olika föreningar. Nämnas kan bland annat över SC Ungdomsförening, SC Nykterhetsförening, SC Baptistförsamling och SC Idrottsklubb. Kortväst har varit friidrottare, men framförallt gymnast och pyramidbyggare. Kortväst har alltså varit engagerad i en mångsidig verksamhet, hembygden till fromma. Sina bästa år kom han att tillbringa vid fronten. Direkt från några månaders militärutbildning bar det av till fronten den 13 juli 1942, där han tillbringade drygt 2 år och blev civil den 13 november 1944. Efter kriget upplevde han tillsammans med sina forna frontkamrater en svår tid. Det rådde nämligen en stämning där man inte pratade om kriget eller till och med förringade den insats som våra män hade gjort för att försvara fosterlandet. Senare kunde man dock lyfta fram denna del av Finlands historia, och männens insatser sågs nu med aktning och ett nytt ljus. Nu kunde också frontkamraterna organisera sig i egna föreningar. Kortväst var med i denna verksamhet från början. Kortväst har gjort en stor insats och informerat dagens ungdom om vårt lands ödesår. Otaliga är de skolbesök som han har gjort och gett skoleleverna en järnranson om hur Finlands lilla tappra armé försvarade vår självständighet mot den stora grannen i öster. Kronan på verket var hans bok Vi slogs och blödde. I boken berättar Kortväst om livet vid fronten och de prövningar som frontmännen fick genomgå under hård beskjutning och bombardemang från fienden. Boken är en viktig dokumentation om vårt lands ödesår och beskriver finlandssvenskarna och deras insatser när de försvarade fosterlandet. Boken har sålts i flera upplagor och även i Sverige. Boken är också en av de få finlandssvenska böcker som nästan omedelbart översatts till finska. På biblioteken i Neiden har den hört till de mest utlånade böckerna. Kortväst uppfyller väl de kriterier som ställs för erhållandet av Pedersöre klockan 2004. Och här brukar jag inkomma ett diplom och en liten penningsumma. Den ska jag vara räckat kort. Ja, jag måste säga att jag är nog lurarna lite. Fast det var lite mystiskt då det här Roman ringde. Att det här, jag ville ha reda på vad jag skulle vara. Men nu var så det, så jag skulle få säga snart om det här. Och det här. Men naturligtvis så jag är tacksam och glad. Och stolt över det här utnämningen eller det här Pedersöreklockan. Och det är ju så man kan ju säga att man tycker att det är inte så det kan man säga att det är inte så viktigt med det som man får. Men egentligen så inom sig själv så nog känner jag att det att det värmer och man är glad förstås. Och hej, ja, över det här oerhört glad att ni har uppmärksammat mig. Och det här, jag ska försöka fortsätta i arbete som veteran och färdas i skolorna och så vidare. För att det är kolossalt mycket. Vi färdas i skolorna och berätt om upplevelserna och så det innan då. Och så är det så oerhört tacksam där skolelever. Det här, det var en lärare som sa att när jag såg sig i fjol om året och jag var där, att får du dem till sitt i statistik?
jag får inte en visitationsbestämmelse, sa lärarna. Men att det faktiskt det inhämtar jag sig. Och det är oerhört roligt att vi det här faktiskt tar emot här sig. Ja, ni förstår att jag är oerhört så glad för det här. Så, tack ska ni ha. Och låt mig tillbaka, hon blev det som klang i det. Ja. Ja, klang. Ja. Förrän vi ger ordet till kommundirektör Mikael Sandås så vill jag tillägga till den motiveringen. Det var något som föll bort i rättskrivningen där. Kurt har också varit aktiv med att ordna resor till de forna frontavsnitten. Och det är inte bara frontveteraner som har fått ta del av de här platserna, den historia som våra frontveteranerna har liksom gjort och de har kämpat tappat mot fienden där. Det har också varit yngre generationer med, och det är ett stort plus för dig Kurt att du har gjort dessa resor också. Bästa Kurt West, från kommunens och kommunledningens sida så vill jag gratulera dig till årets mottagare av Pedersöreklockan. Samtidigt vill jag också tacka kulturnämnden för ett gott val av pristagare. Ett val som passar i tiden. Kurt, du har gjort en god insats under gångna år för din familj, i arbetslivet, i samhällslivet, i församlingsarbetet och i föreningslivet. Och under de här senaste årtiondena har du varit engagerad, som vi hörde, i arbetet för krigsveteranernas bästa. Men det är väl kanske din för drygt ett år sedan utgivna bok Vi slog så blödde som gett dig kulturnämndens Pedersöreklocka för detta år. Och den har då blivit en bestseller som tryckts i flera upplagor. Det här vittnar om ett stort intresse från allmänheten att få läsa och veta om hur ni upplevde det när ni vistades där ute i fronten under våra senaste krig. Det är för nyttigt för oss i efterkrigsgenerationerna att lite få en inblick om hur det var där, vilka umbäranden och faror ni råkade ut för under era år vid fronten. Vi som växt upp efter kriget tar det här med vårt lands självständighet och frihet mer eller mindre som en självklarhet. Då man läser boken Vi slogs och blödde kommer man ganska fort fram till den insikten att självständigheten och friheten inte var någon självklarhet. Därför hoppas jag att bygdens ungdomar också skulle läsa boken. Kurt, du har gjort en stor insats för vår nutid och framtid genom att ge ut denna bok. Tack ska du ha för det. Jag kan bara tillägga att jag kom fram om boken att det här jag har kommit till att jag är läsare från när de går i skolan. 8-10 år till och med. Så läsa bort sig upp till 90 år, ska vi se. Och det är ju roligt för mig att det är på en vis. Ja, Kurt West, jag får gratulera till den 19 Pedersöreklockan. Tack. Och det är ju främst för den här boken Vi slogs och blödde som du har fått den här utmärkelsen. Och det är ju en väldigt viktig bok det här som läses i hela Svenskfinland och också i Sverige. Hur känns det här nu riktigt? Ja, jag måste ju säga att det här känns skönt och värmer. Att jag har fått det här Pedersöreklockan.
är klart att det värmer och jag känner en viss ödmjukhet över det. Hur kom du på det här att du skulle skriva den här boken? Ja, långa tider sa jag. Och jag började då Okänd soldat kom ut. Och jag tänkte så tid och jag hade läst Okänd soldat. Ja, men nu skulle jag kunna skriva någonting om vad kamrater och min kamrat och jag upplevde under krig. Jo. Och så började jag, men att jag slutade ganska snabbt för att jag kom till att nej, men nu har jag läst Okänd soldat, så nu ska jag inte skriva någonting för kanske smittar av sig det att jag har läst Okänd soldat. Så jag la i boklådan tillbaka och det här. Och så var det ganska länge sedan jag återbörjade. Känns det svårt att tänka tillbaka på det här kriget och de här hemskheterna som ni upplevde? Var det traumatiskt? Var det svårt att tänka och skriva om mig? Nej, jag skulle inte säga det egentligen. Det som var svårast att skriva om det var att jag kom till denna kamraters typ och det var det svårt. Men inte annars. Det löpte hur bra som helst i det skrivas i. Så det här, jag skulle inte säga någon annan svårt namn just det jag skulle skriva om kamrater som gav livet. Ni pratar ju mycket lite om krig i det här året bakåt. Och det här var ett sätt till bearbeta det här händelsen, det här till skriv. Ja, det var ju nog för att det här, det var ju så 20 år bakåt kriget, så kunde vi ju inte egentligen berätta om det var vi ut under kriget, för det här politiska livet i landet var på det viset. Att vi var ju nästan betraktade som några banditer vi som hade vid i kriget. Och så vi talade lite om kriget. Det är ju bra att jag har kommit fram nu det här senaste året. Det här insatser som ni gjorde, och det är ju er förtjänst att vi har det här friheten vår idag. Och det är ju viktigt då att det här uppväxande generation får ta del av det här. Och du har ju gjort faktiskt en insats för det, eftersom du ju är mött i skolorna och berättar. Och hur upplever du det? Och först och främst så ska jag säga att vi är ju väldigt tacksam veteraner, för att här i rätt så är vi ju uppskatta och vi känner att vi är uppskatta. Vi vet att vi är. Och är vi ju glad och tacksam för. Och så det här det färdas i skolorna och berätta och försöka få fram det här under kriget, hur det var på det viset, så är oerhört inspirerande då man står framför en det här klass och ungdomar från 8 till 15 år kan vi säga, och man ser riktigt hur de inhämtar i det man säger och det här. För att det sitter faktiskt och lys och det här. Så man själv känner att det här jag berättar så går hem. Och det är ju oerhört viktigt för som berättar och viktigt för ungdomar som tar emot det. Så det känns skönt och bra. Nu ska ju Botsedin vara översatt. Hur känns det att ge ut på finska? Ja, no, jag måste ju säga att då vi började med att vara översatt till finska, så tyckte jag att det var inte något. Och jag sa ju något förlaget att jag tycker inte att
kanske det här att ska vi lyckas med det, men förlaget tror på ju och själva jag kanske börjar tro lite mer på ju. Så det här, och nu kommer ut på finsk i mars, från 10 mars eller någonting. Så jag hoppas att det ska gå hem. Men det är klart att så jag tror jag inte att det var så som jag nu varit med på det här svensk håll på i svensk Finland med Botsen, men att säkert är det intressant, det är ju för oss förstås till försök och det här, men vi är ju noggrant försiktiga till lagarna stora upplagorna för det. Så det är någonting. No. Hur ser du på framtiden nu? Vad kommer du till? Fortsätter du till skriva eller har du några nya planer? Eller ska du resa runt i skolan? Eller hur ser det ut det här vårvintern och sommaren som kommer? Ja, no, det var ju nog som jag ser kring det här botset före jul och kom ut. Så det var ju hela tiden. Någonting så jag måste börja säga nej till olika uppgifter för att måste sen begränsning till sig nå. Så det här före jul så var jag inte, eller just före jul så var jag inte, men att nu är jag nog beredd åter till det här, börja färdas i skolorna och det här. Och berätta. Och barn läser och ungdomar läser Botsedin. Det är inte bara veteraner och deras fruar, jag märkte. Utan det är faktiskt med sig ungdomar som kommer till biblioteket och beställer Botsedin. Ja, no, jag förstår ju. Och det här. Och då jag reste omkring i skolorna så det här. Det var bland annat på ett ställe som jag var så tänkte jag på rolighet. Jag ska fråga vad det är klassen. Det var 25 stycken där. Om en av som har läst Botsemin så frågade jag. Och det visade sig att det var 15 stycken som hade läst det. Skoleleve och det var ju toppen här förstås. Ja. Men annars så inte på en av frågheter jag färdas i. Men jag roade mig till fråg då. Så det här, jag förstår hur mycket ungdomar som läser. Och mycket träffar jag på det här. Då jag färdas omkring så till så kommer någon till mig och säger hur du har läst Botsedin. Och jag känner inte personen i fråga heller. Men det här. Och beundrar brev. Ja, här har ju kommit. Ja, bland annat så får jag ju brev från olika ställen. Och bland annat från Sverige har jag fått mycket brev och personer som jag inte alldeles kände. Men det här, de skriver och tackar för Botsedin och det här var ju trevligt. Jag får tack för det här och så önskar jag dig lycka till i fortsättningen. Tack själv. Tack.